Alexander Mark. Skriver på där och utmanas. Nilsvett med ett gediget försvarsagerande. Weisberg släpper över den för ett ledningsmål. Och där visar Pix på kedjan klass direkt. Fortsättet hemmalag som då vill sätta press och sätta ångan när Brinkman var delaktig i den spelaruppbyggnaden. Eriksson med ett rappt avslut. Brinkman på returen och då är det för kvicket. Nilsvett kliver in där tämligen resolut i då försvarsspelet samtidigt som Lindar som är med sig den. Men då vänder istället i form av storvetan. Man spelar in den. Hedlund räddar gånger två, gånger tre, men den lirkas in i mål till sist. Ett hiskligt tryck just nu från hemmalaget. Och ett väldigt fint mål när Gustafsson står helt fri på bortre. Lander söker alternativ. Weisbach vilar lite där till höger. Kommer ett rappt avslut i mål. Och han är med en brytning igen. Han kliver in verkligen i det defensiva spelet, inte minst. Men har även producerat offensivt här. Kittko-spelaren när 4-2 kommer för Storvreta. Sjöbjörn trycker till direkt. Tar in det, men då är Klingsten med på noterna. Eriksson vänder snabbt för Storvreta. 3-2 läge där när det serveras över för Weidman. 5-2 Storvreta. Serverar över den, lyckas inte adressera den i första läget. Östholm, Weisbach, över till Lindbäck. Stenmark. Spärt, Sjögren, fint över med Hedlund, gör ju en jätteparad. Andersson kliver in där i duellspelet med Weisbach. Då är det hemmalaget som kan vända i form av Sjögren till Gustafsson. Vi kan även notera då att Stenmark får allt mer speltid här i den tredje perioden när han har kommit in. Och då har vi ett jätteintressant läge för Storvreta, men en mockalös parad av Hedlund. Fritzell med en backhand utanför och där ljuder slutsignalen. Storvreta vinner den här matchen mot Pixbo med 5-3 och man står för en gedigen försvarsinsats här på